Jag och många kollegor med mig försöker ju göra klart att vi har inte en klimatkris, vi har en planetär kris, för att vi har både en naturkris och en klimatkris, och att de här hänger samman. Och man måste förstå den komplexiteten. Alltså att bevara kolsänkor, skogarnas betydelse, våtmarkernas betydelse, permafrosten, haven. Vi måste ju ta ansvar för helheten. Vi måste ju se till att hela planeten är stabil. Courage, en poddserie från Stiftelsen Natur och Kultur. Finns där poddar finns.